Ja, då är första genomgången av finalens stora, vad säger man, genomgången. Repetition heter det. Och dotter, jag var förvånad att du gick vidare. Men jag har varit lika glad, det är därför vi älskar Melodifestivalen. Men nu har du fått chansen att låtarna släpps också. Och då växer din låt enormt och något mycket. Jag ska ge dig beröm. Du påminner om en ung Madonna. Det var bästa kommentaren. Den längde efter det här. Ja, men jag såg det nu när jag hörde hela låten i sitt sammanhang noga och såg din fantastiska reflexväst. Kan du berätta här hur det ser ut här? Ja, det är alltså små speglar, 3x3 cm är de nästan. Här har vi några stycken också. Som liksom är fastklistrade med dubbelhäftande tejp. Och sen är det små trådar sydda på varje hörn här för att de inte ska flyga iväg. Men så råkade en flyga iväg idag, där, om ni ser. Man ser nästan inte för att det glänser så mycket av lacken. Men ja, det är vårt arbete här. Och Matilda Åberg som är ute. Ja, vad heter det? Det kallas för trots allt Melodifestivalen. Och hur ser du på din låt, om vi bortser från de fantastiska utstrålningen och de fantastiska kläderna med det här? Håller oss till låten, hur ser du på det då? Alltså jag älskar min egen låt. För alltså, redan när vi skrev den så kände jag så här, wow, den här låten känns så bra. Alltså, jag älskar melodispråket, jag älskar texten. Så att jag känner att det är så kul att uppträda med någonting som man har gjort själv som man verkligen tycker om. Så att se att många andra människor också tycker om det. Så det är fantastiskt att få göra sin passion på det. Jag som gammal spelintresserad människa, för att jag spelar aldrig för några stora summor på hästar. Jag har ju kollat in också, man följt dem på dig. Nu är ju plötsligt sen 14 dagar tillbaka har du blivit favorit och väldigt stor favorit. Hur ser du på det? Att gått från knappt komma med till finalen och varit övermycket då till att nu vara favorit. Hur ser du på det? Vad är fördelen och nackdelen med det? Jag tänker att det är väldigt mycket siffror bara och att man kan inte förlita sig på det. Så att för mig känns det som att det betyder någonting, för den verkliga tävlingen är ju imorgon och det är upp till lyssnarna och åskådarna liksom att välja sin favorit helt enkelt. Så jag kan bara liksom göra mitt bästa och så. Jag tackar så jättemycket och oavsett om du inte vinner imorgon så är jag helt säker på att du har öppnat ögonen med din låt till hela svenska folket. Din karriär sätter igång på allvar nu, men du har kämpat länge och efter kämpande så kommer framgången. Stort tack! Tack så mycket! Ja, stort tack! Ha det bra! Stort tack! Hej, hej.